Hej och välkomna till dagens Lounge Talk. Jag sitter här med fyra studenter från Bibliotekshögskolan här på Högskolan i Borås. Och ni har precis kommit hem från Barcelona, där ni har varit på konferens. Mm. Och jag träffade ju några, eller vi träffade några av er för nästan precis ett år sedan, när ni var här och berättade om den konferensen som var i Ankara 2013. Och det vi ska prata om idag gäller alltså Bobcats 2014 som har gått av stapeln i Barcelona. Och då tänkte jag att någon av er bara lite kort skulle berätta, även om vi tog upp det på förra lunchåket, vad är egentligen Bobcats? Men Bobcats, det är ju en konferens för studenter och av studenter. Och då är det studenter och professionella och bibliotekarier som kommer från hela världen. Jag tror det var från 32 länder som närvarade nu i år. Och så deltagarantalet brukar vara runt 200-300 deltagare. Och i år så var ni även medarrangörer, eller hur? Tillsammans med något annat universitet. Eller ett annat... Ja, precis. Berätta lite om hur det har varit. Vi hade ganska klara roller i gruppen och gjorde väl olika saker. Och det var inte alla som jobbade med varandra under det här året när det presenterades. Så vi jobbade väl mycket mot Barcelona också, vissa av oss. Jag kanske vill nämna lite om det. Ja, vad ska man säga? Det var ju ett väldigt intensivt samarbete där på slutet. För i oktober förra året så åkte sex studenter till Barcelona första gången för att träffa Barcelona i ett också. Och det var ju det var fem intensiva dagar. Vi hade möten hela dagarna och vi träffade i princip bara Barcelona i inget. Men det gav ju också väldigt mycket i efterhand, för då slapp vi ju... Vi gjorde ju typ grunden till hela schemat och lite sådana saker. Men det har varit både lätt och svårt med kommunikation och så. Och liksom, ja. Var det ni tillsammans som bestämde vad det skulle vara för medverkande och presentationer? Eller hur väljs det ut, vilka som ska prata och hur det ska se ut? Amanda? Ska väl se, det var ju så att man får ju skicka in bidrag då. Jag kommer inte ihåg när vi hade last call. Det var i september, i oktober i alla fall. Så då fick man ju skicka in sina bidrag om man hade skrivit en paper eller liknande, eller om man ville ha en workshop eller pitcha kucha. Och sen satt ju vi då och hade reviewers. Så alla de abstracten då som skickades in, de läste man igenom, och efter vissa kriterier då så betygsatte man dem. Och sen satt vi i Scientific Committee, som vi kallar det. Då är Jonna, Sissa, Klara, Allen och Jesus. Ja, satt vi då sen och kollade på alla de här betygssättningarna. Och sen så sa vi, den här får vara med, den här får inte vara med. Så det var vad vi gjorde i oktober i stort sett. Vi satt och plöjde igenom alla dem. Så ja. Vad otroligt spännande, och vilken erfarenhet för er sen i era kommande yrkesliv. Liksom. Helt fantastiskt. Vad har du haft för roll här i den här arbetsgruppen? Ja, vad jag har gjort då, det är bland annat att jag har haft hand om... Jag har varit med i öppningsceremonin och i stängningsceremonin. Varit med och pratat lite och sådär och planerat. Och även haft hand om gåvorna som de medverkande fick då, som hade skickat in sina uppsatser och papers och sådär då. Och vi hade ju en gåva, så vi kan tala om vad det är kanske. Att vi donerade till UNICEF. Skolorna box heter det. Vi köpte två sådana boxar. Och det var liksom våran gåva till dem som medverkade då. Just för det här att spinna vidare på hållbarhetstänket och så. Mm. Och då blev det en väldigt snygg övergång där. Tack för det. Just med hållbarhetstemat som har varit på den här konferensen. Där ni har hållit ett föredrag om detta. Eller? Vad är det? Nej? Nej? Berätta vad ni har gjort. Vi... Just med hållbarhet, så vi bestämde ju temat. Det var i 2012 bestämde vi temat om hållbarhet. Och sen så har vi också försökt få med så många papers som möjligt om hållbarhet. Och
ja, fördela dem lite fint så att det skulle vara hållbarhet under hela dagarna. Och så har vi också under konferensen försökt tänka på mat och att beställa så mycket mat som det faktiskt behövs och inte det blir en massa svinn. Och också under galamiddagen så tänkte vi mycket på att deltagarna skulle få registrera sig i förväg så att vi kunde veta hur mycket mat som behövdes beställas. Barcelonas universitet hade också en anställd som jobbade mycket med just hållbarhetsfrågor, och han, jag vet inte om han någonsin tog aktiv del i konferensen eller inte, men han presenterade i alla fall på avslutningsceremonin en kort presentation av hur vi var hållbara och sådär. Och det var ju typ helt nedbrytbara bestick till exempel och sådana saker. Fantastiskt och väldigt kul, för det är just hållbarhet är någonting som vi försöker jobba väldigt, väldigt mycket med här på Högskolan och Brås, och ett arbete som har nått långt och som vi är väldigt stolta över, eller hur? Mm. Precis. Skapade eller träffade några spännande kontakter och spännande nätverkande som ni känner att ni kan ha användning för i framtiden? I huvudsak om jag åker på Bobcats igen någon gång framöver så kommer jag säkert känna igen folk, för att bara mellan Ankara och Barcelona så var det många, många familjära ansikten. Jag känner också lite så. Och samtidigt så, vi hade väldigt mycket att göra under konferensdagarna och det var lite svårt att knyta kontakter för att man skulle hålla koll på allt och vara i det rummet då och det rummet då. Så jag hann i alla fall inte med så jättemycket kontakt, nätverkande. Nej, som Lisa sa här så hade vi väldigt mycket att göra. Men jag känner att man kan ju ändå hänvisa till konferensen, att man har varit där. Så även om man inte har pratat med vissa personer, känner jag att då kan man ändå säga att ja, men du var ju också där och jag var där. Liksom. Kan man spinna vidare på det, tycker jag. Ja, som ni har sagt. Men också även om man träffar någon i framtiden så kanske de var just på den här 2014-konferensen. Och då kan man ju säga att ja, men jag var faktiskt med och anordnade den. Och tyckte de det var bra då, så har man ju en väldigt bra ingång till nätverkande. Bara för att säga någonting annat. Absolut. Visst är det så. Men utav er som åkte härifrån Borås, då var alla med och arrangerade, eller? Var det fler med här som bara var deltagare? Vi hade ju två stycken från vår årskurs, BIB 11, Malin och Hildur, som faktiskt presenterade ett bidrag då, som de hade skrivit på en fältstudiekurs. Så det. Och Maria också, hon var ju en av medarrangörerna, heter det, som hade en poster som hon presenterade också. Så vi hade tre stycken från Borås som representerade. Sen vet ju jag att även vår prorektor Martin Hellström och du, Birgitta, var med. Är det första gången som ni har varit med på Bobcats, eller har ni? Ja, det är första gången och jag tyckte det var otroligt spännande att vara med. Jag tycker att det är väldigt imponerande det här att det är ett studentarrangerad konferens, och vad ni gjorde på plats var vi båda väldigt imponerade av. Och vi ser ju kopplingar till naturligtvis integration av hållbar utveckling både i utbildning och forskning, alltså via studenterna, och att man får kopplingen också forskningen om hållbar utveckling in i utbildningen. Maria hade ju med det som, tror jag, ett examensarbete eller en del av ett projektarbete, den här postern hon presenterade, plus det här som hållbar utveckling mycket handlar om, att sprida också geografiskt, alltså att ni jobbar internationellt med samverkan och faktiskt också då en påverkan på studenterna vid Barcelona universitet. Där jag känner att vi och ni har kommit lite längre i tankarna kring detta. Att man, åtminstone när det gäller integrationen i utbildning och forskning, så har man inte kommit så långt. Så här finns det ju en tanke om ett fortsatt samarbete, att försöka jobba fortsättningsvis med nätverkande mot studenterna i Barcelona. Vi hade ju ett möte med några ansvariga inom de här frågorna, så vi har en dialog med dem, och tillsammans med Ingrid och Ellen som var engagerade så försöker vi jobba vidare. Och jag har ju knutit nya kontakter här nu med Ingrid och Ellen, och vi kommer att jobba lite grann tillsammans fortsättningsvis. Så jättespännande. Mm.
Kul. Och Ingrid och Ellen är alltså lärare på Bibliotekshögskolan. Precis. Något annat som ni känner att ni vill säga innan vi avrundar? Som jag har glömt att fråga er. Någon annan som har någon fråga? Nej. Fint. Då tackar vi så jättemycket för att ni tog er tid att komma hit idag. Och vem vet, det kanske blir en fortsättning Bobcast 2015. Inte omöjligt att vi sitter med er om ett år och ser vart går det nästa år. Vet ni det? Brno, tror jag det uttalas. Okej, spännande. Ja, här. Tjeckien. Ja. Nej. Jättefint. Ja, tack så jättemycket för idag och tack för att ni har tittat.